Hej allihopa och välkomna tillbaka ska ni vara till en ett nytt avsnitt här på Björksta. Vi fortsätter med Minecraft och Danne, du har ju degraderat dig i lite utrustning sen sista äventyret. Ja, jag har lite ångest för att jag har ju dött två gånger nedder och det som gör mest ont är att jag förlorade all diamond. Ja, alltså har inte du mer diamond? Jo, men det har jag. Jag har ju diamond här. Jag har ju massa diamond i min kista. Grabben. Danne, massa hoppas till att Alltså Danne, vet du vad? Du har satt min matta utanför. Ja, det, jag ville inte det ska bli blöt. Det är ju, hela rummet är fullt i vatten. Skämtar du med mig? Vad är det här? Vet du hur lång tid? Vad är det här? Vänta, jag kommer till nu. Jag måste in hit. Alltså, oh my god. Är det egentligen det är nu du skulle ha sagt att du skulle skylla på att men badkaret har ju varit trasigt. Ja, vad det jag menar, badkaret är trasigt. Jag har inte gjort någonting. Alltså på riktigt. Alltså vet du, oh my god, vet du hur lång tid det kommer ta för mig att fixa det här? För vi är det något som vi göra det? Ja, men förstår du vad det värsta är? Det här är dubbelscheme. Det här är dubbelscheme. Ska jag förklara för dig varför det här är dubbelscheme? Varför? Din lilla rackare. Varför? Det är för att jag måste fylla det här rummet med block för att ta bort vattnet. Och sen måste jag ta bort blocken. Åh nej. För att du har ju satt source-block överallt. Det är det är inte ens rinnande vatten. Det är source-block. Vet du hur länge jag har hållit på med det här? Ja, det måste hålla på hur länge som helst. Det tog mig säkert, det tog säkert en timme kanske. Hur många hinkar hade du? Ja, men jag hade en. Du hade ju en badkar hink där. Ja, jag hade bara en. Han hade ju sin badkar och så fyllde jag bara upp. Det var ju så mycket på det. Oh my god, jag får nästan skylla mig själv. Jag gjorde det här möjligt genom att ha en never ending water source. Ja. I mitt rum. Oh my god. Okej, okay, jag kan känna så här. Touché. Det här. The war is on. The war is on. Men men vadå? Det var ju du som började. Nu är det så här att diamant... Nej, men du har tagit diamanter också! Jag tänkte säga... Flashy! Alltså, din lille rackare. Jag tänkte säga, nu är inte du värdig att bära mina diamanter. Så har du redan tagit dem. Jo då. Jag var värd. Det måste räcka inte till någon mer. Jag hade en diamond pickaxe. Jag hade en tre kvar. Nej, tänk på min armor. Mjauser, rädda mig mjauser. Den måste bli trasig. Okej, det var inte det här vi skulle göra idag. Oh my god. Vad ska vi göra då, Patrik? Alltså mitt kära. Men det var det här. Ja, har du satt det är glas utanpå glaset. Ja, vad är det här? Ja, jag vet inte vad som hände. För när jag satte fast vattensourceblocken på de här panelerna, då rann det ut vatten. Så det var vatten överallt. När jag var klar, jag bara, oj vad mycket vatten. Det jag var överallt. Jag tänkte, vad är det här? Jag har ju bara så här gröna glaspaneler. Så jag bara, men det här är glasblock. Vad hela frit? Alltså, jag är så där. Vilket prank. Ja, det var bra. Alltså, faktiskt. Hatten av. Det där var bra. Oh, det var bra prank. Ja. Vet du vad, Danne? Ja. Det där förtjänar jag. Ja. Men, nu tillbaka till verkligheten, det vi faktiskt skulle göra. Jag tänkte bara, hur mycket tid vi har spilt på det här, på dravel? Jag vet inte. Så här är det, kära tittare och prenumeranter och allt annat skojs. Vi har en alldeles för liten by. Oj, det är fyra stycken gubbar som bara står där och hänger. Ja, och de kan inte gå någonstans heller. Nej, så vi har tänkt så här att vi ska ta och bredda ut byn. Vi ska ta och sätta lite staket här runt så vi bredda ut. Och sen ska vi ska flytta huset faktiskt. Va? Vi måste ha två emellan. Ah. Vi måste ha två emellan. Men gud, vad drygt. Ja, jag vet. Men sen... Men kan vi inte börja med att bara expandera det här så att de här kan gå krung lite grann? Det kan vi absolut göra. Men för jag tänker att den här lilla sjön, vi skulle kunna halvera den här sjön så småningom. Just det. Och sen så, för vi måste faktiskt expandera och bredda. Inte bara... De måste ju kunna vara fler liksom. Just nu så har de ju bara stått ganska stilla här liksom. De har ju aldrig kunnat bli fler i den här byn, för de ryms inga fler. Nej, det är väl mer för att vi har ingen som ger dem mat överhuvudtaget. Nej, just det. Jag tror just det.
Så kan det ju förstås vara. så kan det vara. Alltså Danne, din lille rackare. Alltså det, alltså vet du vad det sjukaste av allt är? Vet du vad det sjukaste är? Titta på mig när jag pratar med. Titta på mig när jag pratar med. Ja, men okej, vad är det? Vet du vad det sjukaste är? Nej, vad är det sjukaste? Det är att jag hade inte förväntat mig det där pranket av dig. Nej. Jag visste att det skulle komma ett prank. Det visste jag. Ja. Men det där var mitt second prank som jag ska göra mot dig. Så nu Nu har du tagit min idé. Så nu måste jag hitta på något annat. Du hade tänkt, jag ska komma in med någon liten grej bara, typ att jag förstör din säng och sen så händer någon annan spånpunkt eller någonting. Och sen så när jag gjort det, då skulle du bara synd. Då skulle du göra det mot mig. Jag hade lite högmjuk kanske så här. Okej. Ja, men alltså jag hade som tänkt mig att du skulle hitta alltså ett grand scheme hade jag förväntat mig absolut. Men jag hade förväntat mig med någonting annat. inte det här. Nej, det var lite förvånande. Jag kom bara på det, tänkte att nu ska jag vara lite jobbig, tänkte jag. Ja, men det kan man lugnt säga att det var. Sen någonting som har hänt. Det kanske inte jag har berättat för dig, men jag har jag har lyckats sumpa mitt diamantsvärd, så jag har fått craftat nytt. Så nu, va? Ja, sharpness, unbreaking och mending. Så det har kostat mig en massa levlar. Jag tror jag hade 43 levlar när jag började. Va? Vad är det nu då? Ja, 39, så det har jag inte tagit så många levlar. Ja, men ändå på den där nivån, där är allting kostar så mycket då. Ja, men alltså jag varit lite så här. Jag tror på riktigt att när jag har varit inloggad och pysslat med någonting, så måste jag ha... Jag måste ha slängt ut svärdet. Kommer du ihåg när vi var i alltså på väg i Nedder och gör så här hips kastade ut mitt svärd så här från ingenstans? Jo. Ja, jag tror det är exakt samma sak hände. Det där har ju hänt mig några gånger också. Det är så här pinsamt, men tyvärr en realistisk grej som jag köper att det här är något som vi gör. Ja, men jag har ingen aning vart du kan ha... Jag har ingen aning vart du kan ta i vägen. För att när jag märkte det så gick jag faktiskt till och med in på en video för att kolla när han hade svärd sist. Det var ju lite extremt också, bara för säkerhets skull. Bara, om ja, du just tar bort det överhuvudtaget. Typ. Ja, men jag tänkte liksom, är jag dum i huvudet? Det var det jag tänkte. men uppenbarligen så är jag bara extremt klantig. Ja, men alltså grejen, vi alla varit där. Och ett diasvärde, men jag kan inte döma dig så länge du dömer mig, tänker jag. Så vet du vad. Hur har vi nu tänkt det här? Ska vi bara göra så att vi flyttar ut och så att de här får komma... Ja, just nu det är lite det här minsta lilla, bara för att öka så de har lite grann som de kan röra sig. Så de typ har den här klaustrofobiska känslan. Sen får vi öka lite mer, tänker jag, eftersom liksom. Så nu när du har gjort den där biten, då får du bygga vidare på staketet här. Jag måste fixa mer staket. Det här gick inte. Ja, men jag har massa staket. Jaha. Men jag måste fixa, jag har ingen, alltså alla mina items är borta. Jag måste fixa en yxa faktiskt. Jag har ingen. Ja, men eftersom att du tog nu 24. Mm. Du hade väl nått någon diamant, eller? Har du gjort upp alla dina diamanter? Ja. Jag hade ju en pickaxe gjorde för det jag hade. Okej. Okay. Mm. För liksom, men du tog 24 av mig. Danne, du tog 24 stycken av mig. Ja, men du sa att jag fick. Så att det här betyder att det går väl 21 på en komplett rustning. Nej. Det är 24. Är det 24 på en komplett rustning? Känner. Ja, jag hade tre själv som jag gjorde en pickaxe av. Ja, men du tog ju 24. Det måste vi namnge det här. Och jag hade tre själv. Ja, men det går så. Ja. Och du tog 24 av mig. Alltså 24 plus 3 är ju 27. Ja. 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 Jag förstår inte vad problemet är. Det är det jag säger. Det är att du har diamanter som är mina. Nej. Jo. Nej, det är 24. Det är 24 inrustning, så gjorde jag 3 för att göra en pickaxe. Är det inte 23 inrustning? Nej. Nej, 21 menar. Det är 24. Är det inte 20 inrustning? Nej, det är 24. Nej, det tror jag inte på. Alltså drygar du för riktigt? Ja, jag drygar. Okay. Wow. Jag blev så här bara, wow, på riktigt, det här är en grej. Måste jag räkna ihop där, tyckte jag. Nej, jag bara drygar. Wow. Jag kände att det var drygare dags. Ja, just det. Du vill ge tillbaka lite grann. Ja, men lite. What? Vadå? Hör inte du där? Det är någon som tokslamrade i dörren. Va? Det var någon som tokslamrade i dörren.
Jag måste gå kolla. Det var om det var här någonstans. Jag måste ha fastnat eller någonting. Det var en villiger. Hörde som bara på tokslamra. Herregud, vilket oväsen det blev. Det var inte jag i alla fall, det är den viktigaste biten. Alltså du kom ju i för sig från den plats där det lät. Ja. Jag är inte sån, inte jag. Kolla, det här blir ju jättefin by här, hörni. Hörni, Frank, blir du glad? Ja! Ja. Vilken Frank? Härligt. Ja, men det är en av de grabbarna. Jaha, det är samma katter här också. Jag ska göra så här. Hela den här biten ska jag göra så de kan gå här. Om jag gör här ett steg större. Ska man göra det? Du gjorde så här. Jag tänkte att vi skulle ha ett block utanför så att vi faktiskt kan gå. Ja, men vi kan fixa det sen. Det fixar jag någon gång. Grabben. Tappar bort mitt svärd. Vet du vad? Det där är bra. Jag kommer säkert tappa bort det. Kanske under det här avsnittet, jag vet inte. Det är helt otroligt. Jag fattar inte vart det tog vägen. Nej, men alltså, för den där ångesten jag haft förut, jag har tänkt på, men vänta, vad kan vi ha failat med? Eller som ni har tappat med? Jag dör ju mest hela tiden, det är mitt problem. Ja. Men jag känner ändå sådär, bara, men vart har sakerna fallit, eller vad kan man göra för att inte ska hända så? Ja, jag vet inte hur jag ska rädda någonting. Jag dör ju bara, vad ska jag göra liksom? Ja, men där har du en förklaring till varför grejerna försvinner. Men alltså, om jag bara har det i mitt inventory, sen hips, vips, pang, bom, från en dag till en annan så är det borta. Alltså jag måste ha släppt och sen har det disponat. Det känns inte bra. Ja, det förstår jag. Jag funderar inte jättemycket dirt att bara fylla igen den här sjön. Jag tänkte, ska de inte ha en sjö? Men alltså egentligen, de behöver inte en sjö. För de har en sjö på andra sidan. Ja. Men så ska vi göra det? Sen börjar jag ta bort den där kullen också lite grann. Ja, men kan vi inte ha kvar kullen? Vilken av dem? Den där kullen? Nej, men jag tänkte, det är lite fint när det går mot tornet i och för sig. Det gillar jag. Så, alltså, ja, jag håller med. Vet du vad? Jag tycker så här, vi låter den här kullen få vara kvar. Ja, den här kullen? Ja, jag tycker den här. Det kan ju vara lite osymmetriskt. Okej. Ja, visst. Eller egentligen. Hur mycket sten är det här? Vi skulle fått bort stenar och så här ska vi ha gräs istället. Eller dirt. Jag går och hämtar dirt. Jag vet att vi har massa dirt i min låda med mina smutsiga kalsonger, som jag tror David döpte den till. Ja, just det. Smutsiga kalsonger, ja. Men jag funderar, mjauser. Då ska man ta bort... Då får man ta med massa... Mjauser, det är bäst. Hallå. Va? Ta med massa dirt nu då. Nej, precis. Jag hörde någon sorts... Det tycker jag inte om. För jag tog bort all massa sten här nu, så man kan dirtifiera lite mer. Man kan göra lite mer dirty. Ja, nu har jag mycket dirt. Jag har massor med dirt. Mister med dirt. Men alltså vi kommer aldrig hinna flytta. Jag tror att det här får bli ett avsnitt i två delar. Ja, alltså antingen... Vi lägger grunden nu. Ja, men jag tänker liksom att om man bara kan fylla i det här området. Det skulle vara coolt om man byggde... Titta på mig nu. Ja, vänta. Tänk om man hade kvar den här. Ja. Och så gick hela det här Björkstaff-området runt den här liksom. Ja, det går göra. Ihop med farmen. Det hade varit ganska värsta grejen. Kan inte jag få jättemycket dirt så kan vi hjälpa åt oss. Ja, där en stack, två stack, tre stack, fyra stack. Men och fem stack. Hallå. Pattans. Bygger du ner mig också? Ja, jag tänkte att det hade varit kul. Alltså för dig. Stopp. Ja, men grabben, nu börjar vi på det här. Ska vi fylla i alltihop på en gång? Vi kanske gör det. Alltså så lång tid tar det faktiskt inte. Nej, alltså inte när vi är två. Det går fort. Vi fixar. Pattan fixar. Kan han fixa? Pattan fixar. Med Danne. Jag kan ju det. Kanske. Alltså jag kan fortfarande inte riktigt smälta. Eller rätt sagt, jag har inte riktigt smält ditt prank. Nej, jag vet att du kommer inte släppa det på taget. Jaha, du är så. Ja, men alltså, det spelar ingen roll. I och för sig, det är sant. Jag fyllde hela. Ja, alltså det kanske blir någon ljud eller något där om man inte gör det i och för sig, men jag tror inte. Ja, men det är ju inte, det är inte rinnande vatten, så att, då ska du väl inte leva om, tror jag. Nej, jag tänkte också det, för då går det bara råfort.
Det är i och för sig sant. Vi kan göra som du gjorde. I normala fall så hade, jag blir nästan galen på om det inte är komplett. Men det här med fuskbygget, tänkte du? Ja, men det är tur att är det snickaren, han vet inte ens om att det finns. Så att det är så här, han, det är lugnt. Vad är det här? Det är livsfarligt. Tänk på barnen. Det är livsfarligt. Tänk på villagers. Jag är ledsen. Jag är ledsen. Du är ingen plan. Du är ingen plan. Grabb, du har ingen plan. Ja, men det är ett proppskåp som är osäkra. Ja, men ibland känns det som att man går runt här och inte har någon plan. Men ofta så har vi faktiskt en plan. Ja, jag gillar arga snickaren. Ah, nej, han är så sjukt. Alltså, Anders är så sjukt rolig. Oh my god. Ja, det är roligt. Men du, det här gick ju råfort. Ja, men alltså, när vi fuskade så eller fuskbyggde. Ja, jo, du vet att det är så det är. Alltså, att fuskbygga, det går det fort. Men att göra ordentligt, det tar det längre tid. Det är väl därför vi... Och vi ska vara med i det här fuskbyggarna-programmet. Det ska kunna handla om oss just nu, känner jag. Ja. Vill du göra det snabbt eller vill du göra det rätt? Snabbt, ja, det är snabbt och rätt. Beroende på vem man frågar. Yeah! Jag är nummer ett. Så! Wow, kolla här. För det här trädet ska jag ta bort direkt, säger jag. Den är bara i vägen. Stanna, titta hit. Nej! Ah! Nej! Ah! Nej! Ah! Nej! Nej! Jag är inte din måltavla! Ah! Yes! Ja, du får bara en pil. Du får inte två pil. Ja, men jag sköt ju snett för att jag inte ska hitta av dig. Jaha. Herregud. Jag kan sitta och göra videon sen. Jag vet. Det där var ju ett dåligt skott. Mm. Ett dåligt skott. Men vi skulle... Du har faktiskt rätt. Vi skalar av den här lite grann. Ska vi ta bort den här björken också, eller? Ja, det gör vi. Och så ska jag bara skala av lite grann här så att vi får lite bättre view över det hela. Så, vad bra det här blir. Sen måste vi bort med den här stenen och ersätta den med dirt. Ja, för det var det jag började göra förut med några steg. Men jag tänker, det är frågan bara hur mycket vi ska skala ner den. För det får inte vara för hög, men så det ser ut som nice att den är där. Ja, det är så bra att man kan hoppa upp på den. I like it. I like it a lot. Sådär. Det här tror jag. Kolla. Det blir en liten dirt pile. Dirty pile. Det här blir råbra. Tar vi bort. Nej, nu tog jag bort den för mycket. Den där ska vara där, tror jag. Och så tar vi bort den. Bort den här. Åh nej, men gud, alltså, alla mina items. Jag hade några skräp-items i min låda, så jag tänkte att det här är... Jag är väl lite för positiv, tror jag. För nu allting går bara sönder en efter en. Jag tänkte bara, är det din... Alltså, jag har på mig det. Diamond pickaxe som drar. Ja, man kan ju tro det. Vänta, vad är det som händer? Vi gräver under mig. Ah! Nej! Nej! Jag blir upp! Jag får panik! Nej! Nej. Oh my god! Wow. Det var lite läskigt faktiskt. Jag bara stod där och gjorde min egen grej. Så kommer du gräva ner mig. Ja, men lite kul. Lite kul. Ja. Är det en vild katt? Satte du ut ett nytt träd här? Ja. Ja, men här ska vi jämna med marken ju. Ja, men jag ville bara bli av med grejen. Jaha, du tänkte att den här kommer plattan plocka upp. Ja. Det gjorde jag faktiskt. Kolla, jag hade ju rätt. Ja. Jag visste det hela. Du, den här skulle vi kanske kunna... Den här är du gjort jättefint, tycker jag. Men den skulle kunna bli en del av... det här området. Ja, alltså egentligen jag skulle nästan vilja flytta den där någon annanstans. Alltså den tar ju upp extremt mycket onödig plats och vi är ju aldrig där och grejer. Om man tar ner den så bygger man in den i det här området som en grej, bara som en dekorativ sak här inne typ. Det här någonstans. Ja, det skulle vi ändå ska bygga runt det här och göra värsta jättestort, så kan man ju lika gärna bygga in det. Och bygga inte det, gå runt med någonting annat här liksom. Ja, det är inte omöjligt. Jag vet inte, tusan grabben. Ja. Det är inte omöjligt, det är inte. Nu fick de här stenbjässarna jag får röra på sig lite grann, och det känns ju skönt. Ja, men de har varit lite instängda där. De har inte rört sig överhuvudtaget. Men så här, vi måste ändå, vadå? Jo, vi måste flytta vissa hus.
Men kan vi inte flytta alla hus? Flytta något, typ ett av de här stora husen, ett av de här husen som bara är vägen. Nej. Nej, men det stora funkar. Det är att, men här hörnhuset kanske då? Lilla. Hörnhuset, det ska flyttas ett block mot dig och ett block mot mig, tänkte jag. Mm. Så att det liksom... Så jag kan ta ner hela det här huset? Ja, men det hinner vi inte göra i det här avsnittet. Jag tänkte vi kanske kan... Om vi gör klart markarbetet nu, så kan vi i nästa avsnitt kanske göra när vi flyttar. Men vi måste nästan nanna kudde. Det är natti-natti. Natti-natti. Natti-natti, bedadde, hafafnatti. Mjauser. Men det var inte jag. Det tycker du är negativ. Men menar du på fulla allvar att använda en hink? Ja. Så den hinken som hänger här i item frame är den hinken? Ja. Ja, men jag måste spara den hinken. Ja, jag tycker det var fint. Jag använder en hink. Jag använder inga. Varför ska man använda fler? Man kan använda en. Det är mycket mer ekonomiskt. Ja, men jag tror... Men i och för sig, i och med att du hade vattensource-grejen där... Nej, då gjorde jag fel. Mm. Så kan det vara så att... Nej, jag begär, och går ut! Nej, men han vågar inte. Jag ska kunna gå härifrån, ska man hoppa så. Okej, då gör vi så här. Så att din tanke var alltså att vi... Du, jag ser ett problem här. Mm? Det här, du kommer och kolla här. Här kan ju mobs gå. Ja, nej, men det var bara jag som gjorde det nu. Alltså, det var bara för nu. Men för det här är grejen, det här var det som jag tänkte. Det här var min plan nu då. Ja. Vi ska inte ta bort den här. Nej, men jag bara skalar av. Jag vill inte att mobsen ska kunna liksom, det här var coolt då, för då skulle vi kunna göra ett saket som bara går runt hela vägen runt den här kullen. Så att den blir liksom med i stan, så kan man kunna bygga ett hus där på den, sen väga upp till den och göra värsta fina grejen. Jag hade tänkt att vi rent alltså bygger staket, alltså fortsätter staketet den här vägen. Ja, precis. Så går det som en rund, så den här kullen går ihop med den här liksom. Oh, det är ett jätteprojekt. Ja, det är ett projekt. Det är ett större projekt att bygga ihop så det blir snyggt sen, men det är ett projekt att få ihop allting, tänker jag. Då måste vi skära av den på något ställe. Ja, det var det jag tänkte också. Vi kan ju börja med, kanske kan göra nu. Men vart ska vi skära av den då? För vi kan inte röra, den här kullen, alltså jarlkulle, den kan vi inte röra. Jarlkulle. Den som det är på nu. Ja. Så här går ju ihop hit nu, ja, precis. Men du, vet du vad? Jag tror att... vi kan göra så här. Här. Ooh. Men du, här är det ju... Här är ett det får! Här, ja, men vi... Vad gör du här inne? Vad är träd här inne? Vad är hela friden är här? Jag ser du där inne mitt i allting, ja. Ja, alltså, får och en anka. Eller en kyckling, menar jag. Anka, jag bara, det är en kyckling. Det är typ ankor. Ja, typ. Det är typ samma sak. Jag tänker att där jag skalar av nu, där skulle man faktiskt kunna göra en avskalning. Vart? Du gör här. Ja, precis där. Nu hittar jag en där. Ja, precis. Och så, för den här kullen måste fortfarande vara lite kullig. Och sen får man då fortsätta liksom ta bort lite block. För här har man en naturlig sluttning. Och så fortsätter man liksom bara mata ner tills det kommer till marknivån, tänkte jag. Helt rätt. Jag tar på mig att ta bort alla träden här. Så ska vi slänga till med träd sen, tänker jag. Det blir bra. Effektivisera mera. Det här blir bra. Nu har vi ett projekt i projektet, så att säga. Så vi har gått ifrån det vi började med för att starta ett nytt projekt. Det är så här man aldrig blir färdig med någonting. Starta nya grejer hela tiden. Men man ska drömma stort. Ja, men det kan man göra. Drömma, det är nice. Hur ska det annars se ut om man inte drömde stort? Skulle vi aldrig göra någonting. Det är sant. Ingen kommer ihåg en fegis. Nej, det är helt sant. Helt sant. Men du, de här, fatta. När vi bara sen får lite overview på det här, så skalar vi ner den där kullen. Eller inte skalar ner, vi måste snygga till den. För... Ja, antingen det, eller så tar vi bara bort kullen. Så är det som bara ett stort område som vi öppnar upp nu liksom. Ja, men jag tänker att om jag tar och fixar bort lite grann här. Påbörjar en avskalning. Det var så mycket mer träd här, men jag trodde det skulle vara faktiskt. Men alltså, förstå hur, alltså, vi kommer ha en riktigt saftig villagerby när vi är färdiga med det här alltså. Det är ju drömmen.
Det är drömmen. Det är drömmen. Vi måste ha lite björkar inne i Björkstaby. Ja, vi måste ha lite björkar. Det är någonting som jag tror våra kära villagers har saknat, att inte få ha en härlig bi. Eller björk menar. En bi har de, men en härlig björk. Någonting måste de ju få vara glada över liksom. Ja. Ja, vad ska de annars vara glada för om de inte har björken? Nej, och nu har de ju beskyddande rörliga också. Det är ju säkert jättepopulärt. Ja, men det är nice. Jobbigt att de inte kan röra på sig, inte försvara någon. Ja, liksom. Men jag tror att de gillar att jag tror de trivs ännu mer. De har ju aldrig misstrivts. Så att, de har aldrig klagat. Det är väl det nej, bästa. Nej, det är sant. Au! Nu tror jag har huggit ner alla träden där uppe. Tror jag. Jag ser upp och kolla. Gör så. Vi ska ta bort den här. Vet du den här? På den här sidan fast det är kvar. Vad har jag missat? Vadå? Hallå? Jag har missat trä på sidan här. Jaha. Åh nej, allt går pipsvängen för denna boy. Funkar nu det här, man tror. Mm. Nu gör jag exakt så som jag inte tycker om att lämna såna där håligheter. Jag tycker inte om att lämna håligheter. Nej, jag är lite likadan egentligen. Men jag tänker att just nu så är det extrema fall, vet du. Ja, det är ju det. Det är där uppe var det en. Extremt. Det här är Building Extreme. På Mustastic. Björksta edition. Jajamän. Och Home Extreme Makeover. Vad heter det? Extreme Home Makeover. Extreme Home Makeover. Så, och så ska vi fixa den här. Jag tror att... Undrar vart det kommer upp nu om jag fortsätter med den här då. Jag kommer upp på något bra ställe. Jag tror att vi måste snart ta och säga Jökens adjö också, vilket är väldigt tråkigt. Ja. Jökens adjö. Men jag känner att jag måste ta och komma upp så att du ser att jag hamnar på rätt ställe. Vad är du och hackar i? Titta vänster. Va? Hej hej. Ja, där. Hej hej. Jag hade där bak. Det är roligt att jag vinkar med min riktiga hand. Ja. Så du skulle se mig på något sätt. Det ser jag. Ja, men hej, du, hej. Det här. Jag tror inte att det här blir så illa. Nej, jag säger det. Ja, men du är inte illa pinkat. Vi har till och med utrymme för att inte göra den så att den ser ut som en riktig trappa. Vi kan faktiskt göra den lite modellerad. Det här blir Men du, Danne, vad ska vi göra i nästa del? Oh, vi ska bygga vidare på Björkstabyn. Eller... Så ska vi snackar om vi ska försöka ta oss till en gång. Jag vet inte vad man förbereder en sån grej. Men jag tror, alltså vi har ju tillräckligt med Ender Pearls för att kunna ta oss till End. men jag vet inte om vi har så mycket Blaze Rods faktiskt. Vad som har Blaze Rods för att komma till Nether? Nej, till End. Nej, till End menar jag, Nether. vi måste hitta portalen först. Jag tror att vi har tillräckligt många Ender Pearls så vi klarar oss. Men det är just, vi måste ha Blaze Rods för att kunna göra en sån här Eye of Ender, eller vad den heter. Men alltså den, kan den vara var som helst? Va? End. Jag har inte varit där sedan spelet typ släpptes. alltså vi ska ju hitta, vad kallas det, typ... Kallas det Fortress? Eller, ja, det kan kallas någonting. Det är som en typ en borg som oftast, mig vetligt, är under marken. Men sen så... Ja, alltså, det är så sjukt länge sedan jag var där. Men jag vet i alla fall att man hittar det med sånt här Eye of Ender, om det heter det. Man ska ha en Ender Pearl och en Blaze Rod. Eller, nej, inte en Blaze. Man får någonting av en Blaze Rod, tror jag. Och så ska man sätta dem tillsammans. Man måste ha Blaze Rods alltså. Ja, Blaze Rods behöver vi. Det är liksom en så här, key item. Men här var det jättemycket. De där behöver vi inte. De behöver vi inte. Ja, men det blir jättebra. Men det fixar vi det i nästa avsnitt. Det går med bananas. Jaha, ska vi försöka hitta den i nästa avsnitt? Nej, det vet jag inte. Vi löste det i alla fall. Ja, men vad vi än hittar på, vad vi tar för oss, det gör vi i nästa avsnitt. Det blir så, jättebra, tror jag. Ja. Var tog du vägen? Hej. Hallå. Nej! Ah, nej! Ah, rädda med Frank! Ah. Aha. Ska kvitta den här. Nej. Ah! Danne, kolla här. Kolla här. Ah. Nej! Fåret! Hey! Au! Nu gick det faktiskt in i piden. Bruh! Nu gick det faktiskt in i piden. Jag är inte din måltavla! Jo du! Nej, det är han faktiskt inte. Eller bara ibland. Stopp it nu.
Medan vi äter så ska vi ta avsnitt här. Tack så mycket för att ni tittat. Glöm ni inte bort att lägga en stor prenumeration på den här kanalen. Och vad ska man mer göra, Danne? Jo, man ska bjällerklanga. Ja, man ska trycka och på man ska göra det på mig. Och, man ska kommentera om man tidigare gjort det också. Det är fantastiskt. Och det sista. Och, Instagram. Och så Instagram. En sak till. Jag glömde en sak. Prenumerera. Tumma upp! Ja, tumma upp. Glöm inte bort. Jag gjorde allting i fel ordning. Så att det är lugnt. Alltid, jag blev obekväm. Jag har gjort det så länge nu så jag glömmer bort hur man gör. Ser du någonting på toppen av tornet? Skjut mig inte. Nej, jag är inte det. Ja. Jag har lagt till mer löv. Ja, kolla! Det har du. Den har blivit lite fylligare. Ja, men det blir ju lite hattigare. Det gillar jag. Ja, det är vad fint, Patrik. Det är Björkstahatten. Ja, vad fint. Jag gillar det jättemycket. Vi ses i alla fall en helt ny video till nästa gång. Det är jag som är Pattan. Jag sa det. Hej då! Hej då!